Jo, vi har en liten grej till den resenär som gör den roligaste tabben varje dag. Och han eller hon kommer att få Snow Rollers specialdesignade mössa, stavfelet. Och det går idag till Stig H. Olsson som lyckades få hela sitt bagage utsprutat av snöslungan. Ja, får vi be Stig H. att stiga på. Stig fram här, Stig H. Bravo. Stackars. Han väcker verkligen moderkänslor.